Någon gång i världen har man kriser där två offer är mot varandra. Och så är en situation i Mellanöstern mellan Israel och Palestina. Det gjorde saken inte lättare att president Trump erkände Jerusalem som en huvudstad av Israel. Som nordiska länderna kunde vi ha en aktiv roll i fredsprocessen i Mellanöstern.